skrattar så glatt. En grön liten katt med en röd kravatt. Är det han som lär oss allt bra? Precis lagom. Nam nam, marmeladsmörgås, kycklingsoppa och ett äpple och... smutsiga händer. Väldigt smutsiga händer. Jag funderade just på om du skulle lägga märke till det. Ursäkta mig, jag måste gå och tvätta händerna. Vet du varför man måste tvätta händerna? Ja, jag tror det. Bakterier! Kom, ska jag visa er. Närmare! Föreställ dig att du är ett mikroskop. Ser du? Bakterier. Otäcka, smutsiga bakterier som kan göra dig väldigt sjuk om du får dem i magen. Jag tänker inte ta i min smörgås med de här smutsiga händerna. Klokt tänkt, vet man. Är du beredd? Visst. Hej! Jag når inte. Sitter för högt. Eller så är jag för kort. Jag är ledsen, men jag kan inte leka den här leken. Ibland när man är liten klarar man inte av att göra samma saker som större barn. Åh, det gör inget, Mille. Fortsätt ni. Ja, jag kan titta på. Men det är ju inget kul om inte du också kan spela, Mille. Det är rätt. Vi skulle ju leka tillsammans idag. Allihop. Men ni två hade ju så roligt. Vi tre kan till och med ha roligare. Ja, låt oss tänka ut något som vi kan leka alla tre. Åh, så bussiga ni är. God morgon, herr clown. Kan du vara snäll och ge mig en knippe häftiga ballonger, tack? Ja, visst. Här. Tack så mycket. Varsågod, min vän. Hjälp! Ursäkta reklamen, men kan du vara snäll och ta i min fot innan jag svävar iväg? Oh, självklart. Tack. Jag tror det blev för många ballonger för en liten grön katt att klara av. Var är katten Vettman? Och kära någon, det är ett otäckt spöke. Ursäkta herr spöke, men har ni sett Vettman någonstans? Det är jag. Jag låtsades bara att jag var ett spöke. Ja, jag förstår. Jag har precis tagit mig ett bad och nu är jag helt invirad i badhandduken för att bli riktigt torr. Det var bra. Det är dags att gå och lägga sig nu. Varje kväll gör jag mig redo för att gå till sängs. Det är mina rutiner för att vara en bra godnattare. Det första jag brukar göra är att ta ett bad och sen borsta tänderna. Det är lite kallt ikväll så jag har tagit fram min varmaste pyjamas. Är det dags att hoppa i säng nu? Inte riktigt än. Nu kommer del två av mina rutiner.